Jag kom egentligen på att jag skulle göra en skiva efter att Lisa Ekdahl hade lämnat mig och vårt samarbete hade upphört. Jag skulle vara din kille, du min tjej, och sova lite hos varandra och lite var för sig. Anledningen till att jag håller på med blues är att det är den enda musikform som jag riktigt, riktigt, riktigt bottnar i. Blues för mig, det är min första musik. Det är som Räven raskar över isen eller Små grodorna. Vet att livet är en gåva. Har du trotsat din Gud? Och att jag började göra låtar berodde på att jag satt ensam efter min första skilsmässa i ett hus i Skåne. Och min vän Kostia Petrea ringde och sa: du ska skriva låtar på svenska, du ska skriva blueslåtar på svenska. Och du trotsade din Gud. Varje gång jag går en golfrunda så kommer jag på en väldigt bra, snygg bluesmelodi och minst 2 eller 3 bluesriff. Gav dig av utan ett ljud. Men de försvinner ju precis som bollarna försvinner på golfbanan. Och jag går och jag går och jag går genom alla kvar. Men du står där du står där du står på din piedestal. Jag tycker konstigt nog att det är den enda skiva som jag har lyckats med. Jag har varit med på väldigt många skivor. Jag har ju spelat på andra skivor väldigt mycket. Men alla vet, alla vet. Att så är det. Alla vet att så är det. Så är det. Så är det. Men den här tycker jag faktiskt funkar när som helst. Jag råkar höra någon låt då och då och tänker, ja, det där är bra. Och det är tack vare Backus som producerade så bra. Där du drar in en tredje. Jag nu eller gå. Samma gång. När jag är ute och turnerar med Top Dogs och kör de här låtarna från skivan så känns det fortfarande som att skivan kunde varit releasad i förrgår. Det är fräscht och de lirar låtarna precis som jag vill ha det och är väldigt noggranna med tempo med hur jag har tänkt faktiskt. Så det känns verkligen som ett lyft och det känns kul att lira de här låtarna varje gång. Nästa skiva kommer att heta Ogift.